Välkomna till Järfälla-Ishall och en match i HockeyTvåans fortsättningsserie emellan hemmalaget Järfälla som ligger på sjätte plats i serien mot tredjeplacerade Nynäshamn. Vi vill också nämna att dagens matchvärd är All-Star, The Fellows Sports Bar i Jakobsberg. Are born great opportunity. And that's what you have. What you earn here tonight. One game. If we play them 10 times, they might win 9 up. Not this game. Not tonight. Tonight, we skate. We stay. And we shut them down because we can. Tonight, we are the greatest hockey. Välkomna till Järfälla Boxers 10-10 som sitter på förstsidan. Ställ dig upp och applådera. Come on.
Niklas Mårtlund. Ja. Enkelt. Boom! Thank you.
Fabian. Grymt bra match. Supermatch. Ja, fan vad kul gubbar. Skönt med seger. Nice jobbat. Limpan är inte här, så jag tog äran att någon delade upp igen, men Fille, du får den här också. Ställ dig, boys! Jag blir avsatt. Fan, så gammal är det. Stövhörran! Bra spel till dem! Jag är fyrfärdig ledare för att se en... Hurra! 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 Hur